Vi hälsar er välkomna till Spårvägssällskapet Ringlinjen och Göteborgs spårvägsmuseum. Jag heter Dan Aronsson och är ordförande i det här sällskapet. När Spårvägen firade sitt 100-årsjubileum 1979 så hade man en stor och fin parad med gamla spårvagnar. Så lyckades att Spårvägen faktiskt förstod att man skulle satsa på det här. I samband med det så bildades föreningen Spårvägssällskapet Ringlinjen. Här visar vi biljetter, uniformer och sådana saker som är svåra att visa långt i efterhand. Det var ett litet tema med kvinnorna när de kom in i trafiken. Och snabbt insåg ju Spårvägen att de körde i flesta fall bättre än karlarna. Så har vi en väldigt populär spårvagnssimulator. Annars finns nästan alla vagntyper vi har haft i Göteborg. Från 1902 och framåt finns bevarade. Botäng eller bussetäng, bussel är mest vanliga namnet. Här har du den så kallade Bambi-spårvagnen, tack vare att den är så rull. Det är ett lastlok, den har gått i USA. Här har ni då alltså en öppen släpvagn. Den är från när spårvagnarna gick. Det är ett skidställ, men jag tycker den är jättefin helt enkelt. Spårvagnarna är ju stommen i Göteborgs kollektivtrafik. Jag tror det görs 130 miljoner resor på ett år på spårvagnarna i Göteborg. Så det är ju stommen att göteborgarna ska komma dit och dem på ett miljövänligt sätt.